då är det dags att åka till garaget. Då går vi ut. Ah, vad fan. Han var ju ren igår. Ja, tjena. Välkommen tillbaka. Igår blev det inte så mycket filmat. Jag var lite hjälpsam, så jag hade inte så mycket att göra. Jag var lite hjälpsam och hjälpte TB, som inte får hålla på med tunga grejer just nu, och min syster att skotta av lite grann snö, typ de 15-20 cm som kom igår. Sen i morse har det kommit 15 cm till, tror jag, typ ungefär. Nu är det lite nästan plusgrader, så nu blir det lite bättre. Nåja, vad håller jag på med? Jo, ni ska få se. Jo, jag håller på med en hillbilly lösning. Halvljus. De ska ju peka lite sådär rätt. Därför har jag slagit på huvudströmmen. Så drar jag ut kontakten. Slår på tändningen. Då har vi lite lyse där. Jag har provat lite grann om det funkar på den här sidan, på vänster sida. Det här är 5 meter emellan. Här är centrum på strålkastan. Och 6 centimeter under ska halvljuset ligga på 5 meters avstånd. Jag har ställt in lite löst nu. Den här som går upp snett här. Den ska ligga lite, nu är jag inte helt rätt, jag kanske måste flytta den, men höjdmässigt sett ligger jag bra. Den här ligger som ni ser lite långt ner. Så då ska vi ställa om den. Det gör man med en stjärnmejsel. Vi ska prova på se. Då ser ni där att han ligger lite lågt. Då ska jag försöka komma åt skruven. Och jag måste hämta en lampa. Nu skruvar den där. Så, och sen här har vi en skruv som ställer. Det ska ha jag. Ställer sidled. Där satt snett. Ja, det här är för tusan. Det är riktigt satt nu på det. Det här vet du tusan om det där blir. Sådär, tror jag. Den här ska nog över. Där var den. Vad tror ni? Alltså det är en jättedålig ljusbild. Det här är alltså de som har suttit på den här bilen sen Rom brann. Men ni förstår metoden. Ja, jag fixar det.
Ja, torsdag. Och jag är tillbaka i garaget igen. Vem kunde ordna det? Vi kör igång. Ja, ni som har varit med ett tag, ni vet ju att jag är lite till åren kommen. Man kan säga en mogen tonåring eller kanske övermogen tonåring. Eller till och med en gammal gubbe. Nåja, hur som sig haver. Ibland så kommer jag med några gamla ordspråk. Så här som jag tycker är lite, som är kvar från gammelvärlden när jag var ung. Här kommer det till. Liten tuva skälper ofta stort lass. De har kommit. Det är de här två som har stoppat alltihopa den sista tiden. Den ändan upp genom gallret och den ändan skruvas i torpedväggen. Så var det. Ska dit med dem. Ja, då var de på plats. En där och en där borta. Då ska vi se om de funkar också. Och då säger vi som så att kontakt. Det funkar. Ja, det blir bra. Om man lyckas med en grej till, då fattas det bara vad mig veteligen. Markeringarna här, PRND121, är de som fattas nu. Det är allt som är kvar innan den är klar för besiktning. Då kommer nästa problem. Hur tusan ska jag få in bilen till bilprovningen? Med det här väglaget känner man sig inte så där jättesugen på att sitta och köra kort hjulbas, halvbreda sommardäck och en motor som svarar på gasen när man tycker att den ska göra det. Det har ju kommit lite snö här de sista dagarna. Och det snöar nu också. Det är så härligt. Ja, det lär vi lösa. På något vis. Vi går in i värmen igen. Det är några minus här, 4-5 minusgrader och det snöar lite och där. Och där uppe bakom hörnet på garaget i mörkret står släpvagnen. Men den är för smal för att få på bilen med bakhjulen på. Så jag vet inte, jag löser det här. Ja, de sprutar ju. Och som synes så är det bra tryck i grejerna. Nu stod ju bakrutan öppen, men det sprutar ju alltså ända hit till den här vingen, bakspoilern och ner på, upp på bakrutan ganska högt upp. Och då står ju den hyfsat högt upp. Det står lite över ögonhöjd på mig som är 1,75 eller vad jag nu är. Man krymper i måren. Nåja, det är som jag brukar säga, det är en justeringsfråga. Jag har brutit strömmen. Och... ja, nu är det markeringarna kvar och hitta på ett sätt att transportera bilen cirka 1,5 mil på de där däcken. Ja, jag vet inte alls. Men det har ju krånglat med grejer förr och jag har alltid hittat en lösning. Så jag tänkte försöka hitta en lösning den här gången också. Jag har justerat om lite. Där nere sitter den lilla rackan. Jag har böjt ner den lite på båda sidorna. Nu har jag inte så mycket mer att göra. Men jag tror att jag ska ta och försöka titta på det här lite grann igen. Om jag kan hitta någon lösning på att få det här att funka bättre. Det är väldigt irriterande det där. Likadant så ska ju huven en aning bakåt till, men här ligger han också upp lite grann med det här lilla. Det kan jag leva med. Och jag kan leva med det där också, det är inte hela världen. Jag har ju en till huv.
den där. Med ett gammalt snorkelskop eller prostockskop som det hette förr. Och här nere sitter en liten dekal. Sådana där som jag gillar. Kan man köpa det av mig om man vill och stötta kanalen. Ja, vad ska jag säga? Jag ska titta på huven. Eller titta på huven. Jag ska kolla om jag kan hitta en lösning på huven. Det här är bland det värsta jag vet. Justera in en huv. Det måste ju vara något fel på gång här. Det enda jag åstadkommit är att efter att ha flyttat om och skruva och dona och grejer, det är att nu ligger den här högre upp också. Men i och för sig, det ligger ju nästan lika högt nu då. Fast det var ju inte vad jag tänkte. Så att nu ligger han lite bakom här. Mycket bakom här. Och till och med lite högre här. Sånt här är inte kul. Och jag vet, det brukar vara samma grej hela tiden. Så att jag ger upp. Klockan börjar gå mot kvällar. Och jag har i alla fall åstadkommit att vindrutespolarna sitter på plats och fungerar. Det är alltid något. Så att det får vara bra för idag. Har du tittat ända hit så tackar jag för det. Kommentera gärna om du är duktig på det här med att justera huvgångjärn. För jag är det definitivt inte. Men jag fortsätter imorgon. Jag ger mig aldrig när det är sånt här. Jag hade en bättre förut och nu har jag skruvat bort mig fullständigt. Så nu lär jag börja om från början igen. Jag slutar med att plasthuven åker på, men jag är lite rädd att den där kanske är en sån här sticker i ögonen på besiktningsgubben huv med skopet och alltihopa. Naja, det är som det är. Ha det gott så hörs vi igen. Om du vill och har lust. Kommentera så gärna. Och prenumerera gärna på kanalen. Kostar ingenting, men det är jättebra för kanalen om du gillar, kommenterar, prenumererar. Det är sånt där som YouTube gillar. Och jag har inte lagt ut något på några dagar. Och givetvis störtdyker kanalen så fort man inte lägger ut. Det är som en kille på YouTube från USA sa. You have to feed the beast. If you don't feed him, he will go away. Så enkelt är det. Ha det gott så länge. Hej hej.